Välkommen till den här presentationen som handlar om imperialismen, Europas nästan fullständiga världsherravälde mellan ungefär år 1830 till 1950. Vi ska titta på orsakerna till imperialismen och lite om hur det gick till och vad konsekvenserna av imperialismen blev. Vad 17 var imperialismen för någonting? Ja, själva begreppet imperialism kan användas överhuvudtaget för att beteckna att ett land håller på och dominerar över andra. Men när man använder det i bestämd form så syftar man just på den här tiden på 1800-talet som kommer i samband med industrialiseringen. Och det handlar om att det är de industrialiserade länderna som dominerar i världen. Det är alltså framför allt Västeuropa. Men även USA och Japan kommer in i det här. Ofta används beteckningen stormakter. Det är alltså de största och starkaste av de industrialiserade länderna som gör det här. I alla fall huvudsakligen. Och det de gör är att de mer eller mindre tar över resten av världen. Under den här perioden då, cirka 1830 till 1920. Det här bygger delvis också på tidigare kolonisering som européerna gjort ute i världen. För att få en överblick så kan vi titta på hur världen såg ut år 1750, alltså innan industrialiseringen kommit igång, innan imperialismen. Och sen år 1900 när den är i full fart. Här har vi världen år 1750 i stora drag. Och vid den här tiden så fanns det också en kolonisering som européerna hade gjort. Och det var på de amerikanska kontinenterna. Storbritannien och Frankrike var framförallt de som var i Nordamerika. Medan Spanien och Portugal framförallt då var i Syd- och Mellanamerika. Går vi fram 150 år? Ja, vi ska ju påpeka bara att Afrika här är vid den här tiden alltså överlag självständigt. Det finns egentligen inga europeiska kolonier i Afrika med undantag av Sydafrika, den så kallade Kapkolonin och några andra små kustremsor. Men går vi fram 150 år så ser det ut så här. Och då kan vi lägga märke till att i Amerika så finns inte de europeiska kolonierna kvar i någon större utsträckning. Utan de som tidigare var europeiska kolonier har blivit självständiga länder. Viktigast här är ju USA förstås, men även hela Syd- och Mellanamerika har blivit självständiga. Däremot så är det viktigt att påpeka att USA fungerar som en imperialistmakt i den här delen av världen. Och även om de inte går in och ockuperar Sydamerika så dominerar de i Sydamerika med ekonomiska medel. Var sker då den här europeiska imperialismen? Jo, det kan vi se om vi tittar på Asien och Afrika. Där ja, de självständiga staterna i stort sett har försvunnit och ersatts av de här kolonialvälderna. Vad var det som gjorde att det blev på det här sättet då? Ja, vi ska titta på förutsättningarna. Och här är industrialiseringen det är helt dominerande. Redan tidigare har vi sett i samband med industriella revolutionen att vi får med industrialisering får länderna mycket bättre vapen och mycket bättre transporter. Och de här sammantaget leder till ett väldigt militärt övertag. Och det möjliggör att européerna kan bete sig på det här sättet. De kan gå in och krossa i stort sett allt motstånd som andra folk försöker göra emot dem. Viktigt bidragande här i synnerhet vad gäller ockupationen av Afrika är den medicinska utvecklingen som ju också hänger ihop med den vetenskapliga revolutionen, industrialiseringen och så att det blir en medicinsk industri som leder fram till mycket bättre botemedel mot sjukdomar. Och i det här sammanhanget tycker jag att det är viktigt att nämna då kinin som man kan använda mot malaria. Malaria är än idag en av de största och farligaste sjukdomarna i världen som tar koll på en väldig massa människor än idag.
innan man upptäckte då att kinin som finns i ett sydamerikanskt träd från början går att använda för att mildra effekterna av malaria, så var det här jättefarligt för europeerna. De åkte de till Afrika, så blev de ofta sjuka i malaria och dog av det. Men när de har hittat kinin och kan utvinna det och börja använda det som, det botar inte malaria utan det lindrar malaria, så kan de klara sig. Så här har vi viktiga förutsättningar för att det här överhuvudtaget ska vara möjligt. Men det räcker ju inte med förutsättningar. De här stormakterna måste ju också haft någon slags motiv. Varför vill de gå ut och ta över och dominera? Ja, om vi bortser från allmänmänskliga faktorer om att man vill ha mycket makt och sådär, så har vi här väldigt specifikt industrins krav. Vi har varit inne på det här med konkurrenstänkandet. Man behöver hålla igång den industriella ekonomin, producera mer och mer, få mer råvaror och mer marknader. Och det är någonting som driver de europeiska staterna att gå ut och ta kontroll över så stora områden som möjligt för att säkra råvaror, men också marknader med människor som ska kunna köpa deras varor. Även om industrins krav är väldigt centrala, så är det inte det enda. Det finns också strategiska faktorer som spelar in. Ofta hänger de här ihop. Vi kan titta till exempel på Storbritanniens framfart i Afrika. Ganska tidigt så har de kontroll över Sydafrika, och de får så småningom också kontroll över Egypten, och båda de är ekonomiskt viktiga. Men sen finns det en tanke hos britterna att det är bra att skydda de här kolonierna så mycket som möjligt från att andra tar över dem, och det är bra att försöka bygga ihop dem så att man kan liksom skicka varor på ett enkelt sätt mellan dem. Man kanske kan bygga en järnväg genom hela Afrika. Så därför så håller de på och försöker ta över områden för att bygga ihop det här till ett sammanhängande välde. Som du ser på kartan här, så lyckas inte riktigt det, för andra stormakter går in och tar över områden som ligger på den brittiska vägen. Men det är ändå en drivande tanke. En annan aspekt är de sociala faktorerna. I Europa med industrialiseringen, arbetarklassen, arbetarrörelsen, så finns det här hotet om revolution. Socialisterna kanske gör revolution, arbetarna störtar de som har makten. Ett sätt att minska hotet om revolution är att stärka nationalismen, så att folk ska vara lojala mot sitt land. Och en strategi för det är just att man då gör erövringar som visar, titta vad vi är stora och starka och bra, alla vi som hör till Frankrike eller Tyskland eller vilket land det nu är. Det kommer också in som en faktor här. Genom erövringar så gör man folket i hemlandet stolta, och då kanske de inte revolterar. Slutligen och inte minst så har vi prestige. Statsledarna på den här tiden tänkte väldigt mycket i termer av att har man ett stort territorium, då har man ett mäktigt land. Så därför gäller det att ta över så stora områden som möjligt. Då visar man att man hör till den här stormaktsklubben, att man är en makt att räkna med. Och det här är också någonting som påverkar, och det kan vi se väldigt tydligt. Storbritannien och Frankrike är tidigt ute och tar över områden, koloniserar dem, lägger beslag på deras råvaror och tar då ofta de bästa områdena. Sen kommer Tyskland och Italien lite efter, och då finns de där allra rikaste områdena är redan tagna, och då tar de det andra, det som finns, för att visa att ja, men titta, vi är också stora och balla och häftiga som kan ta kontroll över stora territorier. Så där har vi själva motiven bakom. Sen kan man också fundera på idéer, föreställningar som legitimerar det här, som gjorde att europeerna såg det som faktiskt okej att gå ut och bete sig på det här sättet, ta över en massa områden som egentligen tillhörde andra folk. Och en faktor här, det är det som brukar kallas för det civiliserande uppdraget. Tanken att Europa har utvecklats så himla mycket och kommit så himla långt. Och nu gäller det liksom att sprida den här fantastiska utvecklingen i Europa.
Europa med upplysningsidéer och teknik och så till resten av världen. Så i själva verket så är det här att de går ut och ockuperar områden. Det är liksom ja, för att ta hand om de här folken som europeerna då uppfattade som primitiva och outvecklade. Här kunde det också finnas en religiös aspekt. Kristna missionärer som ansåg att folken i Afrika eller Asien var ociviliserade just för att de inte var kristna. Och därför skulle man försöka sprida kristendomen, för då skulle allting minsann bli bra. Det här kanske kan låta ihåligt för oss idag, men det var flera som på allvar tänkte på det här sättet på den här tiden och trodde att vi gör faktiskt någonting bra när vi kommer och ger vår teknik och vårt samhällssystem till de här andra folken. En annan aspekt är förstås nationalismen. Tanken att vårt land är störst och bäst och vackrast kan ju lätt slå över i att ja, om vi är störst och bäst och vackrast, då har vi ju liksom rätt att ta över och dominera andra områden som inte är lika stora och bra och vackra som vi är. Så det kommer också in här och samspelar förstås med rasismen. Tanken att olika sorters människor är olika bra. Rasismen är en gammal föreställning som går att hitta på många håll i världen. Ibland så är den religiöst motiverad, men i Europa vid den här tiden så blir den snarast vetenskapligt motiverad. Och en förgrundsgestalt här, det är den svenska naturforskaren Carl von Linné som var verksam på 1700-talet med att hålla på att kategorisera alla växter och djur i olika släkter för att avgöra vilka är släkt med varandra och vilka ligger nära varandra och så. Ett väldigt viktigt vetenskapligt arbete som än idag har stor betydelse. Men Linné nöjer sig inte med att hålla på att sortera och kategorisera växter och djur, utan han gör det här också med människor och delar in mänskligheten i efter hudfärg. Svarta, vita, röda och gula människor talar han om, och han menar då att de har olika egenskaper. Och det är då de vita människorna som har de allra bästa egenskaperna. Och de andra är, de är lata eller överkänsliga eller något sånt. Och det här sprids i Europa under 1800-talet och blir då någonting som legitimerar den vite mannens överlägsenhet. Ytterligare en idé, föreställning som kommer upp under 1800-talet är socialdarwinismen. Och den ska vi kolla lite närmare på. Socialdarwinismen har sin utgångspunkt i också vetenskapligt arbete. Det är den engelska naturforskaren Charles Darwin som var verksam på 1800-talet. Han höll på och funderade över hur växter, djur och även människor egentligen hade kommit till. Hade de skapats som de var eller hade det skett på något annat sätt? Och det han kommer fram till är att nej, alltså människor, djur, växter har inte alltid sett likadana ut, utan de har utvecklats gradvis under årmiljonernas lopp. Det är det här som kallas för evolution. Själva idén om evolution var ingenting som Darwin uppfann, utan det var tidigare forskare som hade tittat och menat att ja, men så här är det nog. Det är det rimligaste. Däremot så är det väldigt chockerande för samtiden att Darwin tillämpar det här även på människor och menar att människan alltså är ett djur, och är ett väldigt mångsidigt och framgångsrikt djur i många avseenden. I synnerhet så blev den kristna kyrkan väldigt upprörd över det här, eftersom i Bibeln så står det att människan är liksom skapad i Guds avbild. Så det här var någonting som inte, ja, kyrkan tyckte inte om det. Darwins stora bidrag i det här med evolutionen, det är egentligen att han visar hur den här utvecklingen har gått till och fortfarande går till för den delen. Och det är då det som han kallar för natural selection eller naturens urval. Något förenklat går det till exempel så här. Säg att vi har en uppsättning skalbaggar där de allra flesta är gröna. Men det finns några stycken som är bruna.
så har vi fåglar som lever av att äta skalbaggar. Och de har blivit vana vid att äta de gröna skalbaggarna. Det tycker de är jättegott. Så de håller framförallt på att plocka och äta de gröna skalbaggarna. De bruna skalbaggarna har alltså en något större chans att klara sig från att bli uppätna. Därmed har de en större chans att hinna med att föröka sig innan de dör. Och deras avkomma har de med sig den här egenskapen att vara brun. Och efter några generationer då, eftersom fåglarna helst äter de gröna skalbaggarna, så klarar sig de bruna bättre, får fler ungar. Och efter några generationer så är det fler bruna skalbaggar än det var tidigare. Och fortsätter det här på samma sätt. Fåglarna ändrar inte sina kostvanor, utan de fortsätter att tycka att gröna skalbaggar är godast. Då ytterligare efter några generationer så finns knappt några gröna kvar, utan de bruna skalbaggarna är kvar. Och det här är då ett tydligt exempel på naturens urval. De bruna har bättre möjligheter att överleva och föra vidare sina anlag till nästa generation skalbaggar. Och då efter ett tag så kanske de gröna skalbaggarna dör ut. Viktigt att lägga märke till i det här är, ja, dels bör man tänka på att fåglarna här, när de väl har ätit upp alla gröna skalbaggar och det inte finns några kvar, då bör de nog ändra sina kostvanor, annars dör ju de också ut. Så de kanske börjar äta bruna skalbaggar och så balanseras det här igen. Men extra viktigt att lägga märke till här är att, alltså, vad är det för egenskap som avgör här? De bruna skalbaggarna är inte smartare eller starkare än de gröna skalbaggarna. Det råkar bara vara så att den här egentligen ganska oväsentliga egenskapen, att de är bruna, blir väldigt viktig i det här sammanhanget. Just för att fåglarna är vana vid att äta gröna skalbaggar. Och det är det då som blir den kritiska faktorn som gör att de bruna skalbaggarna överlever, medan de gröna blir uppätna och så småningom dör ut. Men när Darwin publicerade sina idéer var det inte riktigt så här som folk uppfattade det, utan det här missuppfattades ganska mycket. Och det är det som då leder till socialdarwinismen, som då bygger på att, ja, det här brukar, det var inte Darwin som sa det här, utan en annan, en filosof som heter Herbert Spencer, som kallade det här för survival of the fittest, den mest välanpassade överlever. De här som då blir socialdarwinister, de börjar tillämpa de här idéerna på människan och börjar då mena att i själva verket så handlar det om vem som är bäst. Så här resonerar socialdarwinisterna, att den som är mer framgångsrik är mer livsduglig. Och den som är mer livsduglig har större rätt att leva. Och hur sjutton avgör man vilka människor som är framgångsrika? Ja, i 1800-talets industriella kapitalistsamhälle så blir det då att, jag tjänar man mycket pengar, då är man framgångsrik. Alltså mer livsduglig och alltså har större rätt att leva. Om man däremot skulle höra till alla de som misslyckas i det här, inte tjänar mycket pengar och blir framgångsrika företagare, ja, enligt det socialdarwinistiska sättet att tänka, då är det ju då naturligt att man går under. Och det här blir det socialdarwinistiska tänkandet. Vi ska inte hjälpa de som är svaga, de som är sjuka, de som är fattiga. Det är naturligt att de ska gå under. Det här blir ett väldigt grymt tänkande, och man kan ju fundera över konsekvenserna om man tänker på det här sättet. Det har helt klart en betydelse i imperialismen, för de vita européerna ser sig då som, ja, vi är ju mer framgångsrika med industrialiseringen, vi kan ta över de här andra folken, alltså är vi bättre och har större rätt att leva, och de andra folken i Afrika och Asien, de har egentligen ingen rätt att existera annat än för att ge oss massa resurser och arbetskraft. Vi går tillbaka nu till själva imperialismen. För där har vi då, vi har förutsättningar, vi har
motiv, och vi har även då de här idéerna, föreställningarna som gör att det känns okej att gå ut och ta över en massa och förtrycka en massa folk. Hur gick det här till då? Ja, inte typiskt. Så gick det till så här. Ofta skedde imperialismen i flera steg. I början så kom upptäckare och missionärer som egentligen inte var så intresserade av att hålla på och förtrycka och erövra saker och ting. Utan upptäckarna, de drevs ju av nyfikenhet och upptäckarlusta och ville kartlägga världen. Och missionärerna var intresserade av att sprida kristendomen och var ofta väldigt välmenande och ville göra det bättre för folk. Naturligtvis utifrån sina egna föreställningar om vad som var bra, men de menade väl i alla fall. Men när de kommer till områden, i till exempel Afrika, då berättar de ju om det här och berättar om hur folk har det. Och ganska snart då så kommer de som inser att de kan tjäna pengar på det här då. Det är handelsmännen som kommer dit och börjar handla med folk och börjar roffa åt sig saker och ting. Och det tredje steget blir då när kanske gör lokalbefolkningen motstånd mot de här handelsmännen och tycker att de inte får schyssta handelsvillkor. Och då kommer staten in. Den europeiska stormakten skickar dit militär för att tvinga lokalbefolkningen att handla på stormaktens villkor. Bör sägas här också att europeerna naturligtvis utnyttjar inre motsättningar. I de här samhällena i Afrika och Asien så fanns ju olika samhällsklasser, olika etniska grupper som kunde vara mer eller mindre i konflikt med varandra. Och då kan europeerna stödja sig på en grupp och förtrycka den andra för att så småningom ta kontroll över hela alltet. Vad får imperialismen för följder då? Ja, vi kan ju börja med Europa, eller kanske mer berättigat då västvärlden, för det här gäller ju även USA. Det blir en ekonomisk vinst förstås. De får ut en massa resurser och billig arbetskraft. Samtidigt så kan det påpekas att den här imperialismen innebär kostnader för staten, som måste gå in med administration, byråkrati och militärmakt för att hålla de här områdena under kontroll. Men på det hela taget så är det ändå så att den industriella ekonomin med det här tillväxttänket hålls igång av imperialismen. Man får fler resurser och fler marknader. Så på det hela taget så blir samhällena i västvärlden rikare av det här. En annan faktor är att det blir ökad rasism och nationalism. När europeerna lyckas med att dominera en massa områden, då förstärker det förstås deras uppfattning om att vi är störst och starkast och bäst, och deras uppfattning om att de andra folken är underlägsna. En tredje aspekt här är att det blir en ökad risk för konflikter när de europeiska stormakterna håller på att bråka med varandra om vem som ska ta vilket territorium. Och det kan vi se i den här karikatyren där, som handlar om uppdelningen av Kina. Den blev aldrig av. Stormakterna kom överens om att inte dela upp Kina. Men här ser vi just hur det gick till i slutet av 1800-talet när då symboler för de olika länderna, England, Tyskland, Ryssland, Frankrike och Japan, sitter liksom och ska karva ut sin bit av den kinesiska kakan, medan då den kinesiska tjänstemannen står i bakgrunden och försöker liksom förtvivlat stoppa dem utan att det går. Men de europeiska stormakterna verkar mest vara sura på varandra och stirrar ilsket på varandra. Hur var det för resten av världen då? Ja, för det första behöver vi lägga märke till att allt motstånd mot imperialismen krossas med den största brutalitet. Går man in och kollar på hur den militära ockupationen gick till, så var det ofta med oerhört brutala metoder. Med koncentrationsläger, det var utplåning av hela befolkningar. På den här bilden ser vi Herero-folket i nuvarande Namibia som just gjorde motstånd mot den tyska kolonialmakten och nästan fullständigt blev utplånade som följd av det. En annan följd är förstås ekonomisk exploatering. Det
har vi redan varit inne på, så jag behöver inte säga så mycket mer om det. Stormakterna tar ut billig arbetskraft och suger ut de värdefulla råvarorna från de koloniserade länderna. Å andra sidan kan man påpeka att det blir de här koloniserade länderna får ju då en infrastruktur. Det byggs järnvägar, gruvor och så småningom även fabriker. Som de så småningom då de koloniserade länderna kan använda själva. Å andra sidan så byggs ju den här infrastrukturen för kolonialmaktens behov och inte för lokalbefolkningens. Så det där är något av ett tveeggat svärd. Det blir en ny maktelit i de koloniserade länderna. De gamla härskarna blir besegrade, fördrivna eller tvingas samarbeta med kolonialmakterna. Och kolonialmakterna tar också då utbildar lokalbefolkningen för att hjälpa till med att upprätthålla ordningen och vara en militär styrka. Och det här ser vi så småningom då när kolonierna blir självständiga, att väldigt ofta är det att militären då går in och tar över så att det blir militärdiktaturer. På bilden här har vi Idi Amin, en av Afrikas värsta diktatorer som styrde i Uganda på 1970-talet. Folken i resten av världen får ju också till sig de västerländska idéerna. Inte minst nationalismen då förstås. Och börjar då fundera på att de själva ska bygga en sån här nationalstater av europeisk modell. Slutligen och kanske mest centralt är att oavsett vad man tycker om imperialismen i övrigt så förlorar ju de här koloniserade folken sitt självbestämmande. De får inte själva bestämma hur deras länder ska utvecklas, utan det är ju de västerländska kolonialmakterna som bestämmer det. Vi kan titta lite just på Afrika som drabbas hårdast av det här. Här har vi Afrika i mitten av 1800-talet ungefär. Då har imperialismen inte riktigt satt igång. Vi kan se vissa gråa områden här som då är kontrollerade av europeiska stater. Men i övrigt så är det olika afrikanska stater som existerar. Men så går vi fram en sådär 50 år till 1914 och så gott som hela Afrika har blivit ockuperat av de europeiska stormakterna. Kan lägga märke till Liberia är ett av få länder som lyckas vara självständigt. Det står under amerikanskt beskydd vid den här tiden. Tanken var att man skulle skicka dit frigivna amerikanska slavar som skulle få bosätta sig där. Så därför håller USA och de andra länderna ifrån att gå in och ta över det området. Och så kan vi lägga märke till Etiopien, det enda afrikanska land som för egen maskin lyckas hålla tillbaka de europeiska stormakterna. Italien försöker ta över Etiopien i 1890-talet men blir faktiskt besegrad av den etiopiska armén. Sen kan vi också lägga märke till här i mitten av Afrika, Kongo, som här är övertaget av Belgien. Kongo brukar man ofta lyfta fram som exempel på imperialismen. Och det är verkligen det allra, allra värsta exemplet på imperialismen. Anledningen till att Belgien fick kontroll över det här stora rika området i centrala Afrika, det har mycket med den dåvarande kungen av Belgien att göra. Han heter Leopold den andra och han var väldigt maktlysten. Men hemma i Belgien hade han inte så mycket att säga till om. Så han passar på när stormakterna ska hålla på och förhandla om och dela upp Afrika i Berlinkongressen 1884. Då är han med där och han pratar med de olika representanterna för stormakterna och lyckas få dem att gå med på att han ska få ta hand om Kongo. Och han säger då att han ska hjälpa de stackars kongoleserna så att de ska få del av västvärldens kloka idéer och kristendom och så vidare och så vidare. Men i själva verket så upprättar han en terrorregim som bygger på tvångsarbete och förtryck av lokalbefolkningen. Det Leopold är ute efter är att han vill bli rik. Först handlar det om att få tag på elfenben.
Men ganska snabbt så är det en annan råvara som blir väldigt, väldigt viktig, och det är gummi, som då blir centralt i den industriella produktionen, inte minst när man ska göra bilar. Och Leopold tjänar massor av pengar på det här. Men under den här tiden som han styr Kongo så dödas ungefär 10 miljoner människor av hans olika tjänstemän och soldater som är där för att roffa åt sig så mycket elfenben och gummi och annat som möjligt. Här ser vi just exempel på hur lokalbefolkningen behandlades. Om de inte kunde lämna tillräckligt mycket gummi, då högg man en hand av dem. Man har beräknat att ungefär 10 miljoner människor dödas under den här perioden i Kongo. Siffrorna varierar väldigt mycket. De som är väldigt, väldigt försiktiga säger 3 miljoner. Det finns de som hävdar att det är uppemot 30 miljoner som dödas. Men 10 miljoner är en någorlunda säker siffra. Vi har ingen säker statistik från Kongo vid den här tiden, utan det är uppskattningar det handlar om. Men här visar väldigt tydligt vad just en persons girighet kan leda till när det understöds av då den här industriella militära överlägsenheten. Jag ska också nämna ett annat land, Japan, som är intressant att titta på i samband med imperialismen. Det är ett exempel på ett land som framgångsrikt möter det här hotet utifrån från västmakterna. I början av 1800-talet så är Japan helt isolerat från omvärlden. De har liksom stängt sina hamnar. De hade en enda hamn, Nagasaki, öppen för att handla med Kina och med västmakterna. Men i övrigt så hade de ingen kontakt med omvärlden. Det här varar till 1853 när USA öppnar Japan, som det brukar kallas. Och vad det betyder i klartext är att amerikanerna åker dit med sina kanonbåtar och säger åt japanerna att nu ska ni handla med oss på våra villkor, annars skjuter vi era städer sönder och samman. Det här blir förstås en väldig chock för japanerna, som tvingas gå med på USAs handelsavtal. Men de börjar naturligtvis fundera över hur ska vi bemöta det här? Hur ska vi kunna värja oss mot den här imperialismen? Det blir inre konflikter i Japan och ett inbördeskrig i slutet av 1860-talet. Där de olika ledande grupperna, de så kallade samurajklanerna, strider sinsemellan. Och de som vinner är de som vill modernisera Japan och följa den västerländska modellen. Ett viktigt skäl till att de kan lyckas med det här är att Japan är ett ganska väl sammanhållet samhälle. Välorganiserat, ganska stark statlig styrning, och de har en nationell symbol i kejsaren. Kejsaren i Japan hade i den här tiden ingen makt. Han var en symbol. Och det är på det sättet som han används av de härskande grupperna. Och de lyckas då få folk att enas runt kejsaren. Och då kan de genomdriva en modernisering som innebär att Japan industrialiseras. Och med det så för de också in de västerländska idéerna om nationalism och imperialism. På 1890-talet trädde Japan fram just som en modern industriell stormakt som beter sig precis som européerna i att de går ut och börjar förtrycka andra folk. Japanerna riktade framförallt in sig på Korea och Kina. Det här kan ju tyckas lite deprimerande, att det enda sättet att bemöta imperialismen är att bli en lika stor imperialist som de första imperialisterna. Och vi ska naturligtvis inte ursäkta det japanska beteendet gentemot Korea och Kina och andra folk som var fruktansvärt rasistiskt och förtryckande. Men icke desto mindre så blir Japan en slags förebild för alla de andra folken. Japan slår lite hål på den här västerländska rasismen om att det är den vite mannen som är bäst på allting. Japanerna visar att nej, man kan, även om man inte är vit, så kan man göra samma sak faktiskt. Och just den tanken blir väldigt, väldigt viktig för andra folk som då kan se till Japan och säga ja, vi ska också
moderniseras och industrialiseras så att vi kan möta det här hotet från imperialisterna. Jag ska avsluta den här genomgången med att säga någonting om att de här imperierna, de faller ju så småningom. Kolonierna blir självständiga till den allra största delen. Det här sker från 1945 och framåt. De allra flesta blir självständiga mellan 1945 och 1975. Det här har då med andra världskriget att göra. Européerna har slagit varandra sönder och samman i två världskrig, och efter 1945 så har de inte styrkan att upprätthålla de här imperierna längre. Så kolonierna blir självständiga. Det här kan ske på lite olika sätt. Det kan accepteras av kolonialmakten som liksom inser att vi orkar inte det här längre. Så i fallet i Indien till exempel. Britterna som styrde Indien efter 1945 så inser de att vi kan inte hålla Indien längre. Så de backar ut därifrån. Men det kan också naturligtvis motarbetas av kolonialmakten. Och i så fall så blir det krig där folken i kolonierna gör uppror och kolonialmakten försöker slå ner det här. Men det här slutar i de allra flesta fall med att kolonialmakten tvingas lämna kolonin och låter den bli självständig. Två kända exempel på det här är Algeriet och Vietnam. I båda fall så är det Frankrike som vägrar släppa ifrån sig sina kolonier utan krigar under väldigt lång tid för att hålla kvar sina kolonier. Där tänkte jag avsluta den här genomgången av imperialismen. Det går ju att fundera över vilka konsekvenser imperialismen har än idag. Vad det här spelar för roll i nutidens värld. Men det lämnar jag åt dig att fundera över.